klarar den! Jag klarar den! Yes! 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 Yeah. Oh my god, yes, jag klarar den! Jag klarar den! Oh my god, mitt nya svåraste demon! Äntligen! Finally! Oh my god! Ja! Yes! I alla fall! Yes! Oh my god, screenshot! Oh my god! Det är lugnt, Elmorot, ta det lugnt. Okej, okej, sluta spamma Elmorot. Oh, yes! Nej, det var från 81. Alltså, jag dog på 81. Fast, jag dog inte på 90. Yes! Min nya svåraste demon. Det är min svåraste demon.